Hej, välkomna till Mario Strikers Battle League Football. I förra avsnittet så körde jag Trick Cup. Och idag har det blivit dags att köra Championship Cup. Den sista kuppen alltså. Here it is. It's time to go up against the all-round best teams. Och jag sa ju att jag kanske skulle ha med någon gäst i det här avsnittet. Men jag har fått reda på att det finns tydligen lite mer kupper efter det här. Så att det är inte den sista kuppen egentligen. Ja, det är ju det sista som vi kan se just nu i alla fall. Men ja, det blir ingen gäst i radio utan ja, kanske i ett senare avsnitt. Ja, ja, vi kör väl, jag tror vi kör, ja, Mario-familjen, eller vad man ska kalla den. Mario, Luigi, Wario och Waluigi. Jag tror vi har använt alla kläder nu så att, ja, vi talar de röda kläderna igen eller någonting. Då ska vi se vilken bana ska vi försöka oss på nu. Ska vi ta Desert Ruin kanske, eller? Vi tar Spooky Mansion. Vi har ju ändå Luigi på vårt lag, så att det blir väl bra. Ja, ja, nu ska vi möta Magicians. De har också Mario och Luigi. Mm-hmm, det blir väl spännande det här. Championship alltså. Det här ska ju vara den svåraste hittills. Jag menar, de ska vara bra på allt i princip, stod det ju, så att vi får se hur vi står uppåt här. Här har vi vårt lag, Mario, Waluigi, Wario och Luigi. Nu kör vi. Och här kommer de, ja, Birdo, kaptenen, tror jag, kanske. Då kör vi. Matchen är igång. Åh, fin tackling. Bra boll till Wario. Oh! Vi har ju två starka i laget nu. Wario och Waluigi är väldigt... ja, med mycket strength. Nu ska vi se här. Kom igen. Ah! Bra läge, men... det märks att de är lite... jag vet inte. Oh, kolla vad de fintar. De är ju bra de här liksom. Men ja, nu kör vi. Kom igen, Mario. Oh, fint skott, men oh my god. De dribbar ju sönder oss. Så ja. Vi gör så här nu. Så ja. Och så där. Och så tillbaks. Ah. Han hängde med där. Målvakten. Så ja. Inte helt klockrent nu från vår sida. Skapar inte så jättemycket. Eller vi skjuter ju, men inga farliga skott riktigt. Nu då. Oh, bra skott. Oh, Wario var nära där också. Aj, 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 aj. Oh, bra räddning. Viktig räddning. Kom här nu. Där ja, nu sitter han. Jajamän, 1-0. Det tog en stund, men till slut kom målet. Ganska tuff nöt att knäcka här, tror jag, den här motståndaren. Men ja, det är ju bara kvartsfinal med, så att det kommer bli ännu svårare. Så, det är bara att fortsätta kämpa. 2 minuter kvar, 30 sekunder. Oh! Han dodgar han med. Oh! Nu då. Så ja, 2-0. Lite tur. Det var inte meningen att att den skulle studsa på honom och sådär, men det blev ju bra. Härligt. 2-0 på tavlan. Oh, fin dodge där. Men våra målvakt är med, härligt. Wario nu då, kan han göra mål? Åh, nära. Nej. Nu då. Åh, den är nära också. Så ja. Nej, inte Mario heller. Vad är Waluigi då? Han måste skjuta någon gång. Kom igen nu. Pang. Han har bra skruv på skottet, Waluigi. Kanske inte bästa farten i skottet riktigt, men det får duga. Mario då. Nej. Aj, aj, aj.
Ja, det är lugnt. Så ja. Ah, de på hugget. Så ja. Nu då. Oh, vilken dodge. Ja, ah, det är vackert ju. Ett vackert mål av Waluigi. Rosen ska fram såklart med. Jajamän. Ja, det är ju... Det är ju klockrent. 3-0. Ja, jag trodde att det skulle vara lite svårt, men... än så länge verkar det... ganska lugnt faktiskt. Aj. Så ja. Nej, vad gör jag? Fel knapp. Fel knapp. Nu, så. Kom igen! Åh, den är nära ju. Mm. Så ja. Så ja. Och så Luigi. Pang! 4-0. Det är bara Wario som inte gjort mål hittills. Ska vi försöka... Ska vi se till att han får göra det med kanske? Mm, fint mål. Aj, aj, aj. Nej, stjärna. Ja, vilken block. Oj, oj, oj. Utspelare. Så ja. Wario, nej. Kom igen. Den har du, målvakten, jajamän. Så ja. Kommer Wario. Dodgar och skjuter, men det vill sig inte nu då. Pang! Skjuter hårt Wario. Med handen. Aj, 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 aj. Oh, svampen hjälpte till här. Kom igen, så ja. Nu då. Pang! Åh, oh, vi har den nu ju. Åh, oh, det är inte säkert. Det är absolut inte säkert. Jag missade ju totalt. Ja, ja, vi får se vad som händer. Jo! Han klämde bollen. Nej! Ja, det är 5-0 ändå. Det är Luigi som gör det. Mm. Nej, jag trodde att de skulle vara tuffare alltså, men än så länge är det ganska lugnt. Visst, de fintar en del och skjuter hårt och ja, nu blir det 5-1. Men... nej, så himla bra är de faktiskt inte ändå. Visst, nu gjorde de mål här, men... det var ju snarare ett... ja, lite otur. Och så hade jag kopplat av lite mer kanske, det var ju 2 sekunder kvar. Ja, ja. Gött. Vi vinner första matchen enkelt egentligen. Inga konstigheter. Det är bara att fortsätta på den vägen nu då. I semifinalen. Vilka ska vi möta? Barbarians eller Cyclones? Det blir Barbarians. Mm. Spännande. Får se om de är lite... om de är tuffare eller inte. Jag kan tänka mig att de är lite tuffare. Ganska stark lag. Bowser och... Donkey Kong. Mycket snabbhet med. Diddy Kong är snabb. Bowser Jr. är snabb. Okej, okej. Ah, jag tror jag skulle löpa på den. Och Luigi. Uh-oh. Okej, de här kör lite mer direktskott och sånt, verkar som. Mm. Ska se vad vi kan hitta på. Det var ju inte schysst. Så ja. Oj! Den höll på att gå in. Ah, han tog den. Vi gör så då. Så ja. Åh, Luigi! Nej, och Mario! Jajamän, 1-0. Lite flyt att den landade hos Mario där, men det ska man ha, det ska man ha. Mm, 1-0. Känns bra. Oh, direkt skott där, härligt. Kul att se, nu då. Oh, oj, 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 vad nära. Fintade ju sönder honom.
Oh, vilken tackling med. Nej, bananskal. Oh, nu har vi Hyperstrike. Herregud. Läskigt. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Nej. Oh, nära. Okej, kom igen då. Nu vill vi se den här Waluigi. Nu vill vi se den. Hinner vi? Jag tror det. Jajamän. Det blev ingen klockren träff, men det ska nog gå ändå. Kom igen nu. Nej! Nej, vad nära! Två gånger. Åh! Ja, det är bara att fortsätta kämpa. Såja! Mario, pang! 2-0. Lätt som en plätt. Alltså, det är gött när man får stå och ladda där bara. Då är det ju i princip garanterat mål. Om man inte har väldigt otur. Oh, okej. Okay. Han hade ingen chans ändå. Kom igen nu. Nu kör vi. Pang! Pang igen! Ah. Oh, en ny sån. Aj, det gjorde lite ont. Okej. Okay. Ska se vem som får chansen denna gången. Ah, inte Wario i alla fall. Kanske Luigi. Kom igen. Kanske. Jajamän, två blåa. Det är garanterat två mål. Kolla den här träffen nu. Boom. Chanslös. Mm. Now we're talking. 4-0. Så ska det se ut. Rätt in i mål bara. Helt chanslös målvakten. Nu kör vi. Pang! Han hade tydligen en stjärna. Aj! Nej! Ja, det var inte så mycket jag kunde göra där. Alltså. Det var mycket svårt. Jobbigt läge. Han hade stjärna med så jag kunde inte tackla honom. Ja, det är en fin träff han får där. Mhm. 4-1 alltså med nästan 2 minuter kvar. Ah, dåligt skott. Så ja. Åh, jag skjuter ju för sent. Men vi har den i alla fall, härligt. Så ja. Kom igen, nu laddar vi. Åh, nej, han träffar den. Kom ett rött skal. Ah, ja. Jag försökte finta där, men det gick inte riktigt. Så ja. Nu kör vi. Nej! Ja, de gör mycket direktpass alltså. One touch och sådär. Nu då. Nah, för lång. Nu då. Mm. Ja, det var rätt tänkt, men det gick inte riktigt. Så ja. Jag håller i bollen. Kom igen! Där, jag 5-1. Easy peasy. Nu är de rasande. Mm. På volley. Härligt. Jo, de dodger ju allting ju. Nej, nej, nej. Jo, de passar typ och så skjuter. Alltså det är... Mm. Oberäkneligt. Kom igen. Ah. Han ska inte dribbla Wario. Åh, oh, vad hände där? Det var inte jag som sköt det skottet. Ah, ja, här kommer Luigi. Nej. Fin dodge. Aj, aj, aj. Nu är det High Chaparral här. Så ja. Nej, nej, nej. Oh my god. Ja, vi kom lite, alltså, vi hade lite tur den matchen, men samtidigt tycker jag att vi vinner ganska rättvist, så att, ja, 5-1.
Lite fina mål också. Mm. Gött. Då är det dags för final i Championship Cup. Vilka blir det mot? Mm. Det kan bli... Ah, det blir Barbarians igen alltså. Okej. Spännande. Rent logiskt borde vi slå dem igen, men... Man vet aldrig hur det är med de här matcherna. Det kan... Ja, får de en bra start så kanske det blir tungt för oss och sådär, så att... Mm, här gäller att vi... Att vi är med. Och att vi inte tar ut något i förskott. Det här är Championship. Oj! Ja, ni ser ju hur de spelar liksom. De kan lika gärna få första målet här om inte vi är försiktiga. Okej, det gäller att vi håller i bollen här tror jag mot det här laget. Inte dumma så mycket. Åh, jag hade ju fått den ju. Aj, aj, aj. Nu är det hönsgård. Så ja. Så ja. Nej, gå i täck. Aj, missa tacklingen. Nej. Ja, 1-0. Alltså. Mm. Ja, de spelar ju bra. Inget att hymla om. De undviker ju våra tacklingar och... ja, till slut så går den in. Nu kör vi. Ah. Så ja. Kom igen. Så ja, 1-1. Det kändes som att den skulle träffa, jag vet inte. Jag trodde målvakten skulle ta den typ, men... nej. Det var väl vitlökskraften kanske som gjorde att det gick. Ja, nej, den är fin är den. Den är fin. Mm, de dodgar mycket. Som sagt. Så ja, den kunde de inte dodga. Så ja. Nej, igen. Så ja, Wario. 2-1. Där hade vi tur ska jag säga, för målvakten sprang ut för att ta bollen tror jag, och jag sköt ju den på honom i princip. Knockade honom typ. Och så slänger jag mig. Ja, det är fint. 2-1. Mm-hmm. Ska det bli 3-1 också eller ska det bli 2-2 kanske? Inte 2-2 i alla fall. Åh, bra boll där. Ah. Kom igen då. Det där var ju inte fint. Så ja. Shit, han är snabb. Nej, nej, nej. Oh. Nej. Oh my god. Kom igen. Ja, kunde gått. Nej, vad dåligt. Så ja, nej. Nej! Oh my god! Alltså de passar ju både en och två gånger till än vad man tror liksom. Aj, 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 nu har de den också. Men det gör ingenting för här kommer målet. Här kommer det! Så ja, 3-1. Nu kan de faktiskt få göra ett sånt dubbelmål om de skulle vilja, för vi leder ändå med två mål. Mm, viktigt, viktigt. Kom igen. Usch, vilken tackling. Bra räddning där. Aj. Nej. Där ja. Det ville sig inte riktigt. Nej, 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 nej. Oj. Den var svår att ta alltså. Väldigt svår att ta. Det är klart, han fick ju vara fri där. Mm. Nej, synd. 1:36 kvar, 3-2. Det här kan mycket väl vara den jämnaste matchen hittills i den här serien. Ah. Så ja, nu har vi dubbel hyperstrike-grejen. Så ja, nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Ah, du skojar.
Åh, oh, vad slarvigt att tappa honom där helt ren så. Han får ju bara stå där och ladda egentligen och så... Ja. Första krysset. Mm. Ja, lite slarvigt. Kom igen, vi kör. Hinner vi? Jag tror inte det, va? Nej. Så ja. Nu då, nu då. Så ja. Och så, pang! 4-3, härligt. Huh. Mm, det är viktiga mål här nu. Ja, fast det är klart det är mycket tid kvar också så att... Det behöver inte betyda så mycket. En minut kvar ungefär. Aj. Så är bra. Mm, vad ska de hitta på? De behöver ju ett mål, men vi ska se nu. Nej, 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 nej. Oh, jag tappar honom lite där. Oh, man får inte tappa Bowser. Han är vass. Nu då. Nej. Svårt att få till dem. Nej, nej, nej. Oh. Okej. Okay. Kom igen då. Ja, bra skott, men inte tillräckligt bra. 20 sekunder kvar nu. Oh, aj, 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 aj. Nu då. Nej. Nej, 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 nej. Så är vi bara, vi bara rensar nu. Och bra. Waluigi. Så jag 5-3. Oj, oj, oj. Vad viktigt. Stäng matchen där. Med 7 sekunder kvar. Mm. Ja, nej, det var en ganska tuff match faktiskt. Fast de kan fortfarande... Nej, det är färdigt. Mm, nej, gött. Vi vinner till slut. Svåraste matchen hittills. Och det ska det vara också. Det var ju final i Championship Cup, så att... det är inte orimligt på något vis. Ja, ja, nu ska det firas. Nu ska det firas, mina vänner. Vi ska se här på... på ceremonin, eller vad man ska kalla det. Thank you so much. Wow. Wow, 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 wow. Ja, ah, okej. Okay. Så det kommer credits nu alltså. Går det att skippa eller? Jag tror inte det. Ja, men som jag sa tidigare, det ska finnas flera kupper. Eller, det är typ samma kupper tror jag, fast hard mode. Och jag tänker att jag ska köra dem också, för jag menar, det är väl lite kul med lite utmaning, tänker jag. För, ja. Om vi ska vara ärliga så har det har inte varit jätteutmanande, de här kupperna. Jag har vunnit varenda en ganska enkelt, förutom den sista här kanske. Det var lite svårare. Men ja, jag tänker att jag ska köra de andra också. Men vi börjar väl med dig nästa avsnitt, antar jag. Om vi blir färdiga med den här credits-grejen snart kanske, jag vet inte. Det är nog en hel del folk som har jobbat på det här, kan jag tänka mig. Men jag måste säga att, alltså visst, jag gillar det här spelet så, men det känns på något sätt, jag vet inte, det känns inte helt, jag vet inte, jag tycker typ, vad heter det, Mario Strikers Charged är mer, jag vet inte, det känns bättre att spela typ, jag vet inte, det är bättre ljudeffekter och bättre... Jag vet inte, det är någonting speciellt med det spelet. Jag körde det ganska nyligen igen nu. Bara för att se hur det var i jämförelse med det här liksom. Och det är rätt stor skillnad alltså. Helt annan stil typ. Men ja, det här är också bra liksom. Det är inte så, det är ju... Det här är fortfarande ett väldigt, väldigt kul spel tycker jag. Men... Jag vet inte, det saknar någonting där. Jag vet inte vad. Det är någonting med känslan typ.
tror jag. Jag har aldrig kört GameCube-versionen, men man kanske skulle prova den någon gång. Jag vet inte. Jag vet inte om det finns något... någon campaign eller så i det spelet också. Eller campaign vet jag inte, men om det finns så här kupper där med eller så, då kanske man skulle kunna göra någon let's play på det. Jag har inte funderat på det faktiskt, men det skulle ju gå. Om det finns något sånt. Om inte annat så skulle jag kunna göra en let's play på Strikers Charged, om ni skulle vilja ha det. Till Wii då. Det skulle ju gå. Men får väl skriva i kommentarerna om ni vill ha något sånt. Nu ska vi se här, jag tror det är färdigt nu va? Möjligtvis. Jajamän. Vi vann Championship Cup. Ooh, congratulations. Normal mode completed. 500 coins, okej. Bushido gear set unlocked. You can now redeem coins to get the Bushido gear set. Okej. Något mer kanske? Hard mode, snälla. Jag har läst att det ska finnas. Jajamän, galactic mode unlocked. Challenge yourself in galactic mode to earn even more rewards. Press X to switch between modes. Just det. Så, ja, det här är galactic mode. Då får man 1000 coins per cup. Och, ja, det ska helt enkelt vara ännu svårare. Normal mode, ja, avklarat. Så, ja, tack så mycket för att du kollat. I nästa avsnitt ska vi alltså börja med Cannon Cup då i galactic mode. Och, ja, om ni gillar videon så ber jag en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!